du att vi är mitt uppe i den fjärde industriella revolutionen? Det här skapar helt nya möjligheter och utmaningar för oss alla. Vi har redan genomgått 3 industriella revolutioner. Den första, ångmaskinen. Den andra, elektriciteten. Den tredje, datorn. Den fjärde industriella revolutionen handlar inte om en ny teknologi, utan om system. Det handlar om artificiell intelligens, Internet of Things, självkörande fordon, robotik, energilagring, 3D-skrivare, nanoteknik, bioteknik och materialvetenskap. Vad som händer när de här områdena kopplas samman via ett digitalt lager och drar nytta av varandra. När miljarder människor, maskiner och biologiska ting kopplas ihop. När gränserna suddas ut mellan fysiska, digitala och biologiska system. Då kommer konsumenter förvänta sig förutseende och skräddarsydda lösningar. Fysiska produkter kommer bli smarta med digital teknik. Innovation kommer skapas i samarbeten som tidigare var helt otänkbara. Och företag kommer behöva organisera sig på helt nya sätt. Läs mer om den fjärde industriella revolutionen på abb.se.